Då är vi tillbaka i hockeyhörnan här och i och med att det är break SHL som alla vet här för lite landslagshockey så kommer vi ta en tripp över pölen till vårt kära NHL här för att eh, kika läget på den marknaden. Vi har ju eh, tre matcher i natt här som vi ska syna ner och hitta en dubbel på. Eh, de är tillbaka i action här efter All-Star-breaket och eh, vi har ju fått se, se saker och ting börja röra på sig där borta. De börjar ju också närma sig någon form av trading deadline här eh, och eh, Elias Lindholm gick från Calgary till Vancouver, tog på sig tröjan här för första gången i natt och lyckades styra in två puckar. Skott från blå linjen av Quinn Hughes, stod framför kasten och knackade ner två stycken här. Perfekt för hans självförtroende som, som kanske har vacklat lite. Han har haft ganska låg skottprocent, haft en del otur, haft lite sämre omgivning. Har inte varit den här positiva tonen i Calgary, så att det passar honom perfekt. 12 eh, raka matchen, tror jag, med poäng för eh, eh, Vancouver också. Så att de tuffar på. Eh, ett par andra lag här som, som eh, eh, tog viktiga poäng i racet. Eh, eh, här för att ta ett eh, wildcard. ni ser ju oerhört jämnt här. Det här är ju liksom wildcard racet det är topp två här som får en, en wildcard-spot. Och 58, 58, 54. Ni ser ju ner till egentligen Montreal här. Både Montreal och Washington anser jag inte ha materialet att hålla hela vägen ut. Här, men jag menar, de är med så här länge. Varför skulle inte de kunna gå på en hot streak samtidigt som något av de här andra lagen chokar lite? Pittsburgh tog viktiga poäng i natt. Devils tog en viktig skalp i natt också. Washington tappade poäng, eller de förlorade. Men Ovechkin gjorde sitt tionde mål här, så att han fortsätter jaga rekordet där också målrekordet. Wayne Gretzky, Scania 62 mål tror jag han är ifrån rekordet där nu, så att det händer grejer. Men vi ska kika på den här marknaden. Det är tre matcher som sagt var. Vi har Rangers mot Lightning, Maple Leafs, Stars, Blackhawks, Minnesota Wild och jag har plockat två spel här. Och det första spelet hittar vi i just Chicago Blackhawks mot Minnesota Wild. Två lag som har extremt svårt att Skapa offensiv, det är ettan och tvåan eller ettan och trean lite beroende på vilka sidor man kollar på här. Är XG skapat i 5 mot 5 framåt per 60 minuter här. Så att det är väldigt torrt framåt och i och med att Blackhawk saknar sina skarpaste offensiva pjäser här. så så talar ju mycket för att det kommer fortsätta vara snustorrt framåt. här och Minnesota är ju faktiskt ett av de ramstarkaste lagen här. De hade en lite knackig inledning. De sparkade tränare och så vidare. Men kollar man de underliggande siffrorna så är de i topp när det gäller att, att inte släppa till chanser bakåt där också. Så att Jag tycker under 5,5 är det 1,99 smarrigt. Jag tycker att den ska ner ett par punkter, kanske ner runt 1,90 någonstans där. Känns rimligt så att det är fint värde på den rackaren. Eh, nästa spel hittar vi i Rangers mot Tampa Bay. här eh, Det är ett litet skrällspel, får ändå jag kikar lite på Tampa Bay. Eh, har väl ändå gått och väntat lite på att de ska fallera den här säsongen. Eh, att de eventuellt ska missa slutspel. Eh, och De är ju lite insyltade, det får man ändå säga. Eh, men här under måndags träningen så var Sergachev tillbaka i träning, Körnak var tillbaka i träning och Tannerjanov var tillbaka i träning. Eh, ett par pjäser som man saknat här på slutet. De har varit lite tunna på backsidan, men just att de får tillbaka Sergachev som kliver rakt in i andra PP och eh, Körnack som är en stabil, stabil back som käkar många minuter eh, gör att det blir betydligt tryggare i Tampa Bay här. Eh, och Rangers, Rangers som började simla bra, har vacklat lite sista 20-25 matcherna här. Var mycket bättre första halvan. Tycker det var det sämre laget mot Colorado här senast. Det är inte så mycket att säga om det egentligen. Colorado är ju ett av ligans absolut bästa lag och kanske ett av de hetaste lagen det är tillsammans med Edmonton här nu, Så nu. Det är väl inte mycket att säga om det. Men jag tycker att det är lite högt på, på den raka tvåan här. Jag vill kasta in den. Man skulle kunna plocka Moneyline också. Jag vet att det finns 2-19 två, två här på, på Colbett. Det är fine om man vill vara, ta ett lite, lite lägre odds, eh, lite mindre varians. Men jag tycker just 2,90 här känns jäkligt trevligt med de förutsättningarna. Man får tillbaka Sergachev, får tillbaka Körnak här. Eh, mest roligt. Eh, sen är det Geno, är och ingen spelare som, eh, som lyfter tungt i den line-upen. Men det är bättre att ha med honom än inte ha med honom, så skulle jag säga. Eh, 5,77 får vi på den här dubben. Känns oerhört trevlig. Och eh, frågan är om man inte ska ta en liten eh, nattmacka efter eh, påken ikväll här och, och kika en period eller två och jobba in den här. Det kan nog bli så. Nästa vecka är vi tillbaka med SHL. Då är det slutspurten här. Då ska vi slåss om slutspelsplatser, ins och det är det läskiga också som ska undvikas för många lagen här. Ni får ha en bra vecka så syns vi igen i nästa avsnitt. Ha det gött!